Nej, den är norska. Nu är det så här att nu filmar jag, så nu får ni skärpa till det här. Och det skrivs ju upp något så. Det är morska. Vad fan heter Rune? Vad heter han som vann? Vad heter han som gjorde vinsten idag? Kenneth Gustafsson. Champion. Vinnaren. Vi skålar för vinnaren. Hurra! Skål för champion! Championen. Kenneth spelade stabilt idag. Men han var ute och svängde runt. Han kunde ha haft mycket. Habilt vill jag påstå, inte stabilt. Habilt. Du var lite defatistisk när du skulle putta. För du sa, mina puttar går inte in. Nej. Och det tror fan när han skruvar putta. Han slår ju putta så. Sven, ja. Vad säger fru Gun Nilsson om vinnaren? Ja, om... Om vinnaren. Han är fantastisk. Han är fantastisk. Vad säger Gun Holgersson om vinnaren? Jag har hans kallare. Det vet jag. Och sen tog hon tyckte faktiskt att han kissade rätt snabbt. Vad tyckte ni? Vem tyckte ni? Tyckte ni det var rätt att han vann? Jag har inte spelat med honom, så jag kan inte säga det. Han spelade horribelt idag. Har du röda byxor? Ja, det var snyggt. Är det lisvart i sitt SS? Vad tyckte ni? Vi hade tur med vädret. Jag får göra ett tillägg där. Kenneth kissade ofta men väldigt snabbt. Gun Nilsson har gjort ett tillägg. Syster Gun, ska du säga. Vad säger ni då? Jo, men han är så duktig. Han är så duttig den så. På kissa. Vem är det som är så duktig? Det är Kenneth Markare. Han är duktig på kissa. Jag tycker han är skäggig. Fuck you.